Mumintrollen. Ja, de är väldigt kända och nu är de väldigt populära på fler än bara sockar och ja. Klädesplagg. Just nu är de väldigt populära även på porslin och så. Här finns det två mönsterhäften som är jättefina. Som hör till Mumingarnet som är då Novitas. Och då kan man göra så här snygga sockar. De där är så fina som man bara svimmar av. Mycket fina. Ska du bara peka vilka hyllor det är? Vad det finns ja, för färger? Ja, det finns det här. De, ja. Och det finns det olika färger och det är ett ullgarn med lite polyamid i. Precis. Och det är sticker. Vadå Anna-Lena? Kan det vara fyran? Ja, ja exakt vi säger så det. Och maskintvätt 40 grader. Så vi säger jättehärligt garn. Och, superfina mönster. Ja, mycket fina mönster.